Vad är det du kan tänka dig att bli av med först? Bärbara datorer. Jag tycker tvn är jag. Tvn står på gudfar. Men PS4 är ju ditt. Ja, men jag vill ha det kvar. Jag kan sälja det här, kan jag sälja. Varför säljer du inte? Ni behöver ju nu lite så här, det blir... Därför då lär jag byta hårddisken där. Och så går jag och köper ett nytt PS4 sen. Varför går du och köper ett nytt PS4 när du sitter och skrotar? Därför jag säger det. Jag har sagt det rakt upp och ner. Vad är det som gör att det är så sjukt viktigt med PS4 när ni sitter i en situation där ni ska bli tvungna att bli vräkta från lägenheten för att ni har skulder? Då blir det ju så här märkligt. Men kan du bara förklara? Nej, jag tänker inte förklara. Jag har sagt det rakt upp och ner. Kan jag få bryta ett tag och prata ensam med nu? Ja, pratar ni. Absolut, det är klart. Det är ni som bestämmer. Jag vill att vi går ut. Jag vill att vi går ut. Prata lite. Jag är helt ärlig så blev jag förvånad över hur viktigt det här PlayStation var för Johnny. För han blev väldigt bestämd. Jag tror aldrig han har varit så skarp i tonen på hela veckan som när det kom till att sälja det PlayStationet. Johnny är upprörd och paret går ut så att han får lugna ner sig. Efter en stund kommer de tillbaka till lägenheten och har tagit ett beslut. Vad har ni kommit fram till? Vi säljer PS4 med alla tillbehör utom en kontroll. Nu känner jag att jag får lite rysningar. Kul att ni kom till den insikten verkligen. Det känns som att det har hänt mycket den här veckan.